I veckans Sparpodden. P 14 växt med över 20 de senaste åren och förväntas göra det i år också. Du hittar investmentbolag i de här länderna där det är 85 typ. ja Turismboomen som kan komma i det landet den kommer att gå upp fem, sex gånger de närmaste tio åren, tror jag. trodde inte att man skulle göra det för att det var så urbota dumt. att göra det. <laughs> landet kraschade på ett sätt som ingen marknad nånsin har kraschat tidigare. Han letar aktier i länder få andra letar i. Han har hittat aktier som få andra har hittat. Och det här gör han för att han är förvaltare för en frontiermarknadsfond. Det är ämnet idag. Frontier är som tillväxtmarknader, men ännu mer obskyrt, ännu mer speciella aktiecase. Och nu är han här. Jag säger varmt välkommen, Mattias Martinsson. Tack så mycket. Du är en investerare i frontiermarknader, alltså mer obskyra länder, typ ett Bangladesh, ett Pakistan, ett Sri Lanka. Och där hittar du aktiecase. Berätta! Ja, man kan väl säga att vårt mål är att vara ett komplement till en traditionell tillväxtmarknadsfond. En traditionell tillväxtmarknadsfond har merparten av sitt kapital i Kina, Taiwan, Sydkorea och Indien. Ofta är det nästan kanske 80 procent av en sådan fond. Och vår fond försöker då fånga upp de här lite mindre tillväxtmarknaderna som kanske är lite tidigare i sin utveckling. Varför? Eh, dels så eh, är det så att de senaste fyra decennierna så eh, finns flertalet av världens snabbast eh, växande marknader där. Eh, det andra är ju att det är inte så många i, i och med att de är små så är det inte så många utlänningar som, som letar i de här länderna, vilket gör att konkurrensen är lite mindre och det är lite enklare för oss att hitta intressanta case. Eh, och, eh, eh, så, att, så att, Tanken är ju att på något sätt den här fonden ska vara, vad ska man säga, som en vagga. Det är liksom den första anhalten för liksom nästa generations bolag och sen när de sen växer till sig och blir större så kan de komma in i en traditionell tillväxtmarknadsfond. Och nu tänker jag vara bara så här rak och ärlig vad jag tycker om många fonder och det brukar ofta vara så att många letar i samma marknad. Det är svårt att slå sitt index. Det här har varit det. Men det ni gör är ju lite unikt för att ni går i marknader som inte är så mogna där indexen inte är så här jättebra. Jag kollade till exempel på Pakistanindex, mm. eh, gjorde en tweet om detta, att den hade två bolag i hela indexet. Eh, och det innebär ju att eh, ni måste liksom, ni måste ju vara väldigt unika när ni hittar de här aktierna. Eller hur, hur ser det liksom, hur många analytiker är det per bolag? Alltså oftast är det ju så att vi har ju ett antal av våra bolag som vi äger som, som det inte finns någon analytikertäckning på idag. Och jag tror problemet är ju men om man tänker som stora kapitalförvaltare så är det ju så att du måste allokera din tid och dina resurser där du gör mest nytta. Och ska du förvalta en jättestor fond så behöver du fokusera på marknader som Kina, Taiwan och Sydkorea. För oss så så har vi möjligheten. Som vi, säger, vi fokuserar på kanske 8 till 10 marknader på samtidigt. De flesta av de här marknaderna har vi hållit på med nu i drygt 10 år. Vilket innebär att vi har liksom ett universum av bolag som vi gillar. Vi har möjlighet att följa nya bolag som kommer till marknaden. Och så försöker vi vara liksom specialister på den här delen av världen. Och som sagt, inte för att ersätta. Man ska definitivt ha en vanlig tillväxtmarknadsfond också. Men få fånga upp liksom länder som Indonesien, Vietnam, Pakistan och Bangladesh. Och, de här. och Då har det kommit in jättemånga tittarfrågor. Och det här är ju liksom ofrånkomligen där vi hamnar. Och Här ska vi ta en fråga från Anders Byström som undrar. Det skulle vara intressant att höra vilken marknad de tycker har mest potential de närmaste 5-10 åren. Samt vilken marknad som har de största utmaningarna. Och här tänker jag göra så här. Du får bara mm. välja bland, bland utmaningarna ett av de länderna ni investerar i. Ja, som har svårast. Ja, vi börjar med potential. Vilken ja. har mest potential? 5 -10 år. Alltså, till störst potential, och som jag ska säga att om mäter idag och vi har om tio år så har vi en mätpunkt, den marknad som har gått bäst och som är tillräckligt signifikant för att många investerare ska kunna investera där så skulle jag säga att det är Pakistan. Pakistan? Eh, ja, eh, Och den marknaden är ju nu... Det är en är, det är massa, massa turbulens, eh, ekonomisk katastrof det är diskussioner om skuldomstrukturering. Det är politiskt oroligt. Men eh, några av de absolut finaste bolagen vi har i portföljen eh, kommer från det landet och har gjort det fantastiskt de senaste tio åren. Och nu värderas hela, alltså börsen som helhet värderas nu till strax under tre gånger årsvinsten. P 3, alltså? Ja, och en direktavkastning på närmare 10 Så att, jag tror att man precis som vid tidigare kriser kommer reda ut det här och på tio års sikt, inte sagt vad som händer på kort sikt, men på tio års sikt så tror jag det är den marknaden som har gått bäst. Men när man hamnar i den typen av värdering, typ ett pe 3, den typen av direktavkastning. Blir det så att ni räknar nästan bort andrahandsvärdet på aktierna och bara tänker så här, hur lång tid tar det tills vi får tillbaka vår investering? Sett till man, de här vinstnivåerna, alltså att ni helt enkelt fundamentalt till 100% räknar hem aktiecaset? Ja, alltså vi, jag, jag, tror så, jag är ju liksom en stark troende på fundamental analys. Det vill säga att det är bolagens vinstutveckling som långsiktigt avgör hur aktiekursen går. Sen har du, menar som alla vet, du har liksom märkt under vissa tider är investerare jätteoroliga. Man är rädda för marknaden och vid andra tidpunkter så är man superentusiastisk och alldeles för optimistiska. Och de här faserna som, vad ska man säga, som skapar de här stora svängningarna för att vinstutveckling är ju egentligen ganska jämnt över tid. Men de här svängningarna så är det ofta så att då, om du kan investera i växande bolag av hög kvalitet så vill du gärna plocka dem när investerare är väldigt, väldigt oroliga. Eh, för det är då ofta som man gör den bästa investeringen på, på några års sikt. Men det är inte också ibland en value trap? Att man tror att man har hittat någonting som är bra och så ser billigt ut, men sen kanske det ser billigt ut av en anledning. Alltså vi brukar säga att vi vill undvika value traps eh, och det gör liksom att vi har som ett av våra kriterier är att bolagen ska växa snabbare än ekonomin som helhet. Eh, och, så vi vill inte investera i bolag bara för att de är billiga, utan vi vill ha en tillväxt som är högre än genomsnittet. Eh, och det är just av den anledningen att du inte bara ska hänga upp din, eh, din tes på att ett bolag är billigt, för att billigt kan bli ännu billigare. Eh, det kan finnas fundamentala anledningar till liksom att eh, det här bolaget visar sig. Att de växer inte eller de kanske är fallande tillväxt och så här. Men om du investerar i bolag där du ganska så säker på att de kommer växa snabbare än ekonomin som helhet och de här ekonomierna växer över tid 5-6 procent om året. Eh, visst, multiplarna kan komma ner tills eh, till en viss punkt, men om du hela tiden växer och bolagens vinster växer eh, så rättar det alltid till sig i slutändan. Det är min eh, personliga erfarenhet. Och eh, i Pakistan så har det framförallt varit, och det här är väl min fördom, är att systems har varit er go-to-aktie? aktie Ja, den, den, den har varit bra. Jag, jag, jag roade mig med att titta på ett gammalt klipp när du och jag vi satt i EFN Aha. hösten 2018. Då drog vi det som case. Och då var ju börsvärdet 500 miljoner kronor. Och du kan ju bara snabbt berätta vad de gör. Det är så ett Pakistans ledande it-konsult. Ganska enkla tjänster, alltså outsourcing. Eh, programmera kod så du kan köpa in deras tjänster var, var du än sitter i världen. Eh, men då var börsvärdet 500 miljoner kronor eh, och idag är det ungefär 5 miljarder kronor. Tiodubbler? Ja, eh, så, att, så det är det som är det ofta. Så att man, hör liksom, man hör om de här katastroferna och alla problem i länder men det går ändå liksom att hitta de här liksom fantastiska bolagen och bolaget idag, de är, är närmare sex gånger större än när du och jag talas vid. Så att det är dyrare idag. Då var det nog, det var under P 14 men förväntas fortsätta växa med över 25 om året. Det är ju sånt som man inte på våra börs, men finns det något fundamentalt som gör att Bangla, eller Pakistan handlas så lågt jämfört med andra marknader? Eh, alltså, det är ju en... Eh, vi brukar ju kalla det perception arbitrage. Eh, det vill säga att du har, eh, vad ska man säga, 95 procent av det som sägs om landet handlar om det 5 procent negativa. Eh, det är ett land, precis som alla våra länder, har jättestora problem. Eh, investerare är oroliga. Eh, man eh, går igenom en stor kris eh, just nu. Eh, eh, men alltså när vi tittar på bolagen i vår portfölj så var alltså vinstutvecklingen omräknad till amerikanska dollar förra året var ungefär oförändrat, trots att valutan försvagas med 20 Så att det finns i all den här statistiken med liksom svaga valutor och det är hög inflation och sådär så finns det alltid bolag som precis som här i Sverige klarar det ganska bra. Starka, starka marknadspositioner, duktiga företagsledare. Kanske som i systems fall har majoriteten av sin försäljning utomlands och faktiskt till och med gynnas av situationen. Så, att, så att jag tror inte man ska inte stirra sig för blind på liksom, mediaflödet och eh, makronyheterna utan att få titta på bolagen. Vad håller de på med? Hur kan de tänkas påverkas? Eh, och eh, då hittar vi så länge vi hittar liksom, billiga, bra bolag så är vi så är vi ganska nöjda. En sak som jag... Med... Jag är lite nyfiken med det vi pratade om. Vi tog en tittarfråga nyss om vilken marknad du ser mest fram emot 5-10 år. Däremot så brukar många investerare, speciellt vi som gillar tillväxtmarknader, och så, gillar ju Sydostasien. Och där har ni bland annat Vietnam, ja. Indonesien, ja. Filippinerna. Varför är det inte någon av dem som du tror på mer än Pakistan? Bara, vad är det som gör att Pakistan är mer än de tre? Ähm, alltså, nu. På frågan liksom vilken som har störst potential ja. så är ju svårt Pakistan, för på grund av värderingen är tre gånger mot genomsnittet de senaste tio åren på åtta. Däremot så är ju största marknaden i fonden i till exempel Vietnam. Vi har några fantastiska bolag där och såväl Vietnam som Filippinerna, som numera även Indonesien. Det är ju alla länder som växer med ja, Vietnam förra året 8 eh, Filippinerna närmare 7 eh, och Indonesien strax där under. Eh, men vad ska man säga, det är mer... Och det ska jag säga att det är en en bra grej med fonden tycker jag, för mig som investerar, för jag har olika typer av länder. Jag har högriskländer som Pakistan, men sen har du mer de där steady compounders som Filippinerna, Indonesien och Vietnam. Så det är liksom helt olika djur, men vilket i en fond, när du blandar de här länderna så, så får man lite av både och. Ja. Eh, men alla de tre, tre länderna är eh, det. Är, jag menar, de tillhör de tio som vi har investerat i och är länder vi verkligen, verkligen gillar. Alltså jag skulle dock säga att de flesta som är härifrån Sverige skulle typ tänka att alla länder investerar i Och Sen har du säkert en intern ranking däremellan. Ja. Men jag har ju varit i ja, alla de sydostasiska länderna utom Filippinerna. Då. Ja. Och det som slog mig när jag varit ute och rest det är ju att jag upplever att framtidstron i till exempel Indonesien och Vietnam är otroligt ljus där man pratar med folk. Mm. Eh, många pratar om att de har fått det otroligt mycket bättre under sin livstid. Ja. Eh, hur märker ni av investeringsmässigt av den här skillnaden i de här länderna? Eh, alltså alla våra länder har det gemensamt att du har en hög andel lokala investerare, för det finns inte så mycket utländska investerare. Där. Eh, vietnameserna är väl de som har varit allra mest aktiva. Eh, jag tror sen vi startade vår fond då tror jag omsättningen var på under 100 miljoner dollar om dagen på börsen. Eh, och som mest här under 2022, under en period, så var det på över en miljard dollar. Och det är huvudsakligen lokala investerare. Eh, så där är ju en, ett typiskt land där investerare... Det har hänt mycket på marknaden, eh, men också ett land där de lokala investerarna verkligen tror på storyn och, och verkligen liksom eh, går in och liksom, visa med sitt eget kapital att, att det här är någonting de, de tror på. Men vänta, i Vietnam vet jag ju också att de är lite jobbiga med att, alltså, även om det finns massa utlänningar som vill in i Vietnam och investera där, så är de ju kappade. Alltså, du kan inte investera hur mycket, de har en andel reserverad för utlänningar och när den är full, då går ja. du inte att investera mer i aktien. Nej, precis. Du har ju en, alltså Man har normalt sett en kapp på 49 procent och en del bolag som har lyckats liksom bli av med den här kappen. Men, och det innebär ju liksom att de allra mest attraktiva aktierna som är ju oftast fullt liksom för utlänningar och då tvingas du köpa. Ska du köpa mer aktier måste du köpa av en annan utlänning. Vi har till exempel två av positionerna i vår fond, två av de största positionerna, två av de fyra största som är såna här Foreign Ownership limit på. Va? Så, att, så det går att köpa i marknaden, men då får man betala mer. Så att det finns liksom ett, två pris, en för de lokala som säljer sina ja. andelar och en för ja, utlänningarna. Ja, men precis. Eh, och du har nämnt eh, att ni har... Hur många, hur många aktier har ni i Vietnam? Eh, vi har fem bolag. Fem bolag. Kan du nämna den största? Eh, största är ett eh, it-bolag som heter FPT eh, och kan man säga, det är en it-konsult eh, där ungefär eh, knappt 60 procent av omsättningen kommer från liksom, outsourcing av eh, it-tjänster. Sen har de även liksom, en bredbandsverksamhet eh, eh, som är på ungefär 30 procent av omsättningen eh, och sen har de då även, vilket var ett klokt val, men för ungefär tio år sedan började de, de starta sitt eget universitet. Och det här har nu utvecklats liksom till en egen utbildningsverksamhet. Eh, så det är ungefär balansen av, av omsättningen. Eh, börsvärde på idag är knappt 40 miljarder kronor och är eh, p 14 eh, växt med över 20 de senaste åren. Eh, och, per år alltså. Per år ja och förväntar sig att göra det i år också. Eh, så att, men det är, ett, det är ett av de största största bolagen i, i fonden, men som varit väldigt framgångsrikt för oss. Då. Jag noterar att du gillar it-konsulter. Ja, alltså jag gillar ju... Det här är ju liksom inte... Alltså till skillnad från it-sektorn i Sverige och USA... så Det här är liksom inga förhoppningsbolag, utan det här är bolag som är, det är duktiga entreprenörer bakom, som levererar ganska så generiska tjänster, men som har nått liksom en kritisk massa i sitt land. Och fördelen då är ju att, för att, som man kanske vet, så är det ju så att det sitter ju massor, massor av såna här frilanskonsulter runt om i världen. Till exempel Pakistan är ett av världens tre största länder på såna här online-consulting. som alltså du köper du vill, du vill, ha en, liksom en rad kod och så går du in på någon sida för att hitta någon som kan fixa det till dig. Då är det rätt stor sannolikhet att det är en pakistansk eh, it kille som, som fixar det. Problemet för de här lokala konsulterna, det är dock att de har inte så jättestor trovärdighet, då. det vill säga att det är svårt att få större uppdrag. Och då har du bolag som till exempel FPT, eh, men även då det här andra pakistanska Systems där de samlar upp de här personerna, sätter dem i ett gemensamt format med större trovärdighet och då är det helt plötsligt mycket lättare att sälja. Så att det är liksom god tillgång på relativt sett ganska billig personal och det gör att de här bolagen kan sälja sina tjänster typ 30-35 procent lägre än de indiska. Och det gör ju liksom att den här, alltså egentligen man tar de här bolagen kan de är så små idag. va? Alltså, jag sa FPT på 37 miljarder dollar i börsvärde. Om du tar Tata Consultancy så ligger de på över 1000 miljarder kronor i börsvärde. Systems är på 5 miljarder va? och det, det här är ju liksom inga små länder. Vietnam, det är 100 miljoner människor. Pakistan, det är 230 miljoner mot Indiens 1,5 någonstans. Så att, så att du har ju en, eh, du en... Alltså, det är inte som de själva säger att de Alltså så länge de sköter sig gentemot sina kunder så har du deras tillväxtresa, liksom, den är så tidig. De exporterar ju mycket, så att intäkterna kommer från utlandet mm. snarare än domestic. Jag tänkte ta en till tittarfråga som kommer från Gustav. En person som jag vet älskar tillväxtmarknader. När är den politiska osäkerheten och valutarisken så stor att ni avstår investering i landet? Eller är det nästan alltid bolaget som avgör? Hur påverkar graden av demokrati er syn på att göra investeringar i landet? Så det var lite flera, men I mångt och mycket politisk osäkerhet och valuta. Ja. Alltså vi, vi brukar ju tala om så här. För att det första man ska säga är att alla de här länderna, det är låginkomstländer, lägre medelklassländer, ett av deras absolut största problem är korruption och problem med liksom att, att få sina samhällen att fungera överhuvudtaget. Det är väldigt liksom lite lagar, det är alltså de har inte, de har inte samma utvecklade juridiska system som vi har i, i västvärlden. Eh, så att de här problemen känner vi ju till och de är vi vana att hantera. Så att istället för liksom att mäta på det sättet så, så brukar vi leta efter något vi kallar disruption risk, det vill säga risk för avbrott. För vi vet liksom att Pakistans stora problem är att eh, vart femte år så har du stor bytesbalanskrasch och valutan eh, liksom får tillfälligt problem och då liksom politiskt oroligt och, och så där. Det känner vi till. Va? Utan eh, istället så letar vi efter sånt som eh, kan överraska oss eh, och exempel på det. Och i det här fallet som vi missade eh, var Sri Lanka eh, när man eh, införde kapitalkontroller i landet eh, 2021. Och vi trodde inte att man skulle göra det för att det var så urbota dumt. att göra det. Och ändå så valde man att göra det, vilket innebar att landet kraschade på ett sätt som ingen marknad någonsin har kraschat tidigare. Och det är ett exempel på en disruption-risk. Sånt vi är vi liksom försiktiga med. Kan de, göra någonting? kan de stoppa oss från att ta ut pengar? Kan det komma ett, liksom ett politiskt skifte som fullständigt förändrar bilden för de bolag vi investerar i? För att när vi annars, alltså de normala problem som liksom valutakrascher, hög inflation, spikade räntor och sådär. Det, det är liksom inget problem för att det, det tillhör de här bolagens vardag. Eh, så att så jag ska säga att som svar på frågan är det om det finns oväntade politiska eller ekonomiska händelser vi har identifierat som vi tror kan förstöra vår bolagscase. Det är vi jätte, jätte försiktiga med. Och sen händer det som sagt att man missar det i alla fall va? på grund av irrationella beslut av politikerna. Du, det här var ju Sri Lanka du pratade om här på, ja. som exempel. Och där har vi fått en tittarfråga från Sven Braun som undrar Förutom skuldrekonstruktionen i Sri Lanka vilka drivkrafter och trender ser han i landet de närmaste åren? du får Prata om Sri Lanka, för ja. eller senaste resan du gjorde. Ja, ja men precis. Och det är ju, alltså Sri Lanka är ett av mina absoluta favoritländer. Det är mindre än flera av våra andra länder. Det är bara liksom 22 miljoner människor där. Och, men, det som är kul med dem är att, som vi brukar ibland säga, lite skämtsamt men också lite på allvar, är att vi brukar kalla dem nästa Singapore. För det här kommer liksom inte bli en... kommer inte bli ett stort tillverkningsland. De har inte den demografin, de har inte liksom den storleken på landet. Det här kommer bli ett service-drivet land. De har hög läskunnighet, 92 vilket är... Sy, sydostasiotiska, eller sydasiatiska mått är bland de högsta eh, och de har väl utvecklad tjänstesektor. Sen ligger de, ska man komma ihåg, de ligger ju alltså 50 kilometer från Indien som är ju, en, får man ändå säga, en ganska populär marknad. va då är till och med så att man har talat om att bygga en bro mellan och som tittar nordvästra eh, spetsen på Sri Lanka. Eh, att eh, du eventuellt, det är liksom bara en, en meter djup på, på många ställen. Va? Så du skulle kunna bygga en bro mellan de här två länderna. Eh, och, eh, men man har också, den här, eh, man ligger nära Indien, vilket gör att du har stor tillgång till eh, djuphavshamnar, eh, vilket då gör att eh, att det är liksom en bra transporthub att landa där istället för kanske att, att lasta om i Singapore som är betydligt dyrare. Och sen har du ju då turismnäringen. Jag konstaterade att om man jämför två en annan populär turister som är Mauritius med Sri Lanka så är alltså antalet turister i förhållande till landets yta 30 gånger större på Mauritius än Sri Lanka. Och jag har varit på i båda länderna. Jag skulle säga att jag väljer Sri Lanka även om det hade varit samma pris för de här. Va? Så att eh, turism som kan komma i det landet är. Eh, då talar vi alltså. Den kommer att gå upp fem, sex gånger de närmaste närmaste tio åren tror jag. Eh, och eh, så att du har. Det kommer att vara jag tror en ganska säker tillväxtstory nu efter skuldomstruktureringen som kommer att ha drivet av tjänstesektorn. Och sen har du ju då som grädde på moset så håller man ju nu på att bygga bygga en ny stad alltså in till Colombo, eh, alltså ut i havet. Så 269 hektar eh, av ny mark där man nu ska bygga ett finanscentrum, bostäder, eh, då kinesiska investerare och indiska investerare där Och eh, målsättningen är ju då liksom att skapa en special economic zone som kan dra till sig internationella bolag och därav Singapore-kopplingen. Eh, litet land, men Jättespännande och tror jag härifrån en betydligt säkrare story än många av våra andra länder. Men du snackar om eh, turismen och du sa att inom de närmaste åren så kommer de fem, sex dubbla eh, sin Kan Kanske tio år. Kanske tio år. Mm. Och det är väldigt mycket eh, mm. att eh, fem, sex dubbla. Har ni några case på just turistnäringen? Eh, vi är inte så förtjusta i hotell. Det finns jättemånga hotell eh, som är börsnoterade. Eh, jag tror ju att det behöver ske en konsolidering i den branschen. Det är en, För oss är den en lite för generisk produkt, utan då investerar vi hellre i bolag som indirekt gynnas, men som kanske passar mer med vår filosofi som har starkare marknadspositioner och möjlighet att utnyttja sitt varumärke på ett annat sätt. Så vi har till exempel, vi har, den, vi har vad säga, Sri Lankas Ica, har vi i portföljen och det är ett bolag som heter Cargills. Börsvärde på 2 miljarder, eh, P8. Eh, har 500 Ica-butiker idag. jämfört med att jag tror Ica i Sverige har 2300. Det, är dubbel, det här är ett dubbelt så stort land. Eh, fyra gånger större än närmsta konkurrent. Eh, dessutom så har de då en rätt stor matproduktion. För de producerar liksom inhouse... De, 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 produ de producerar maten också eller? Ja, eh, så Ja. Ungefär så att säga, 60 av deras utbud är deras egna produktion. Och vilket vi verkligen gillar, att det är en stort, stort fokus och långt, långt för sin tid på ekologiska produkter, hållbar produktion och att stötta lokala jordbrukarna. Så att det, är en, det, är liksom en, det är nästan som ett eget ekosystem och i grunden så har du liksom en ganska så generisk och ganska säker tillväxtmodell. De kommer att växa med 15 procent om året. Eh, och eh, som sagt, Jämfört med Axfood, liksom, som värderas till över 20 gånger årsvinsten så, eh, så har de här till, eh, till ja, en tredjedel, ungefär. Nornet Live, vårt årliga stora event, är äntligen här. Med en global oro, högre inflation, högre räntor, hög skuldsättning men ändå en urstark start på börsåret, så har vi en hel del att prata om när det kommer till risker- och möjligheter det här året. Och vi kommer att gästas av spännande profiler som Peter Benson, Jan Emanuel och Hanif Bali. Men också finansmarknadsministern och bland annat VDR för Kinnevik, Bure Paradox och Boliden. Det och mycket mer i Nordnet Live. Livesändningen är den 10 maj klockan 11. Ni ser den digitalt och anmäler er på Nordnets hemsida. Där registrerar ni er och får en länk till eventet. Det är gratis, så skynda er och anmäl er dit så ses vi där. En miljon kronor. Så mycket kan man spara in om man har ett pensionssparande med låga avgifter som hos oss på Nordnet. Och vi har gjort ett exempel där vi räknat fram detta. Och är det så att man har små avgifter hos en viss aktör så kanske det inte ser så farligt ut. Men över lång tid, och pensionssparande är över lång tid, så blir det väldigt stora skillnader. Hos oss på Nordnet så betalar du inga fasta avgifter eller löpande avgifter på pensionen. Utan Du betalar bara för det du investerar i. Så är det fondsparande så är det förvaltningsavgift. Är det aktier då är det kortage. Precis som vilket annat sparande som helst hos oss på Nordnet. Sen när du är hos Nordnet så har du hela vårt placeringsutbud av aktier, fonder, ETF-er, you name it, där du kan investera i. Och Vill du flytta pensionen idag så är det hur smidigt som helst in på Mina tjänster flytta pensionen. Där har du vårt nya digitala verktyg för att flytta pension. Så, Varmt välkommen till Nordnet och tillbaka till intervjun senare i Sparpodden. Man skulle göra om det för nåt som vi svenskar är vana vid, ett så här ja. investmentbolag. Mm så är det som att du hittar investeringsbolag i de här länderna där det är 85 substansrabatt. Typ. Ja, ja men precis. Och då har de då gjort så att de här nya personerna som kommer in i de här programmen alla som går in i Idol, får skriva på ett kontrakt med bolaget där de då får då en andel av den här personens sociala medieintäkter. Vänta, vänta, vänta. Så den andelen de äger, bara den delen de äger av det här dotterbolaget som är eh, mot... Eh... Ja, det, det är värt 2,5 gånger börsvärdet ungefär. Men Du besöker ju de här länderna. Sri Lanka var ju senaste besöket. Men Det måste ju det är väldigt speciella länder att besöka. Och När jag har besökt många av de här länderna så har jag ju tonvis med märkliga stories. Om grejer som mm. hänt och så. Du måste ju ha varit med om roliga grejer. Ja, Det har man. Alltså det. Grejen är så att det, om man säger så, här, så farliga grejer är ganska ovanligt. Jag bara har bara varit med i en enda bilkrasch, till exempel. Och vilket när man har åkt bil i de här länderna så, så blir man ju förvånad liksom, att det inte smäller. <laughs> Men det är mycket så här, och kanske särskilt när man tar med sig gäster dit som inte är, som, som inte är så vana. Jag vet ju någon gång, till exempel, vi åkte i, i Lahore i Pakistan så här, en mörk natt. Och på, på kvällarna så har de liksom inte gatubelysning, så du kör igenom, då, att, var tvungen att köra igenom liksom, som ett slumområde. Och där hade jag en gäst med mig som var lite orolig. Och, och sen när vi då kommer då, så helt plötsligt en stor folksamling. Och han var ju lite så, han var rädd hela tiden att han skulle bli kidnappad. Då. Och så kommer vi förbi en folksamling och då helt plötsligt två som börjar bråka liksom. Så de liksom börjar gruffa och kastar sig framför bilen. Och den här personen, han dyker ner under, <laughs> under, under sätet. Och då i realiteten, så är det ju så. liksom, och Det, det kan ju låta konstigt att säga, va? men jag har aldrig känt mig personligen hotad i något land. Tvärtom så är de ju då, i och med att de vet med sig sitt rykte, så är de extra försiktiga med att någonting någonsin skulle kunna hända dig, va? Eh, Så att jag skulle nog eh, jag skulle vara betydligt mer orolig att skicka mina barn till Indien än vad jag skulle vara och skicka dem till Sri Lanka eller Pakistan. Eh, så att, eh, så att det är ju så, tråkigt nu så är det mycket säkrare än vad man tror. Och, och det är... Ja. Och det är alltid liksom, samtidigt som du har nya upplevelser och du får se någonting som kanske inte alla har fått se. Men gick det bra med den här bilresan? Ja, men det, det gick jättebra. Han kom upp sen från sätet. Från <laughs> Men det är, ju liksom en sån här, det är liksom en typisk... Jag har hört en annan historia om en annan person som åkte dit och, och beordrade... Liksom, man skulle ha en pansarbeklädd eh, bil. Och de, var, de fick leta och leta. så hittade de en hos militären. Det var en jättestor investerare. Och I slutet av resan så gick han och käkade street food liksom, i Karachi. Va? Så att, eh, så jag tror de flesta som kommer till de här länderna... Liksom, att man, du har din bild framför dig, eh, och sen när du väl kommer dit så är du ju... Eh, men så ser du verkligheten, Det vill säga ett absolut problem och oroligt och så, men du känner dig liksom inte hotad. Det, det har jag i alla fall aldrig varit med om. Och om man tar dina resor så vet jag att du också varit i Egypten. Ja. Och det är också ett land ni kikar på. Där kommer jag ihåg att en gång så gjorde vi en intervju där du berättade om det sjukaste aktiecaset, det var någon bilreparatörsbolag som plötsligt började ge ut lån och sen blev den värsta internetbanken i Egypten. Hur går det med den? Alltså bolaget går ju... det har faktiskt, Till och med aktien har gått ganska bra men har ju inte hunnit med den finansiella utvecklingen. Va? Det här bolaget heter ju GB Auto. Börsvärde på ungefär 2 miljarder kronor. Började på, ja, på, på 80-talet som sälja bilar som importerade bilar som de sålde och sen utvecklade de det här till att även börja sälja liksom motorcyklar och här trehjulingar eh, och även eh, alltså lastbilar och eh, maskinfordon. De är för Volvo, till exempel i Egypten. Eh, de, så den delen finns kvar. Sen bidrar och utvecklar de till att även liksom då sätta ihop eh, fordon. Eh, de byggde eh, alltså Hedins bilanläggningar över hela Egypten. Du har eh, alltså däckförsäljning och sånt där. Så att det, liksom, det var liksom ett bil, en bilåterförsäljare fordons eller eh, fordonsåterförsäljare. Men sen så då för tio år sedan så blev det här med alltså leasing blev vanligare eh, och då ville man erbjuda finansieringsmöjligheter för att kunna köpa de här fordonen. Eh, och då byggde man upp en egen verksamhet kring det här eh, som blev eh, framgångsrik. Eh, och, eh, eh, Sen var det då sonen som nu har tagit över som var lite, liksom, såg lite framåt. Då. Så att han använde de här fin, liksom finansiella bolagen till att köpa på sig en del fintechbolag. Hur kan man effektivisera eh, den här teknologiska utvecklingen i, i de här länderna? har ju gått ungefär lika långt som den har gjort här va? med appar och vad man kan använda. Så, att, så han har byggt sådana här fintech som var obefintlig för, för fem, sex år sedan. Står nu för ungefär hälften av bolagets vinster och i den delen som växer medan då lokala investerare fortfarande ser det här som en bilåterförsäljare och kanske inte riktigt förstår den här fintech verksamheten. Och nu har man då från början var det liksom, eh, tjänster kring eh, liksom just bilar och fordon. Alltså leasing och smarta leasingappar eh, och sånt där. Va? Men nu har man då byggt ett eh, bolag som, där appen heter eh, Hallan. Eh, bolaget heter MNT Hallan, eh, Som är mer... Vad ska man säga, som Du som känner till Grab. Oh, yeah. eh, du, du skulle gå in, om du går in på deras hemsida och tittar på appen så skulle du säga att ah, det här är, ju, det här är ju Grab, men svartvitt istället. Då. Jag skulle likna det vid ett bolag som heter Kaspi, ett Kazakys bolag. Jag försöker bara översätta. Vad är det för svenska? Det är som ett Uber-ish? Ja, alltså, exakt. Jag tror ja. appen, om man går in på appen, så påminner den rätt mycket om Ubers. Det är, bara det att det här är då inte bara liksom, transporttjänster. Utan det är framförallt billiga lån, sms-lån men även sme lån alltså lån för småföretagare. Du kan få snabbt ett lån själv privat för 50 000 kronor. Men vilket då är likheten med Kaspi, det här kazakiska bolaget, att de nu då när de har byggt av finansieringsverksamheten så börjar de nu även sälja varor, alltså e commerce men du får avbetala på 36 månader istället. Så det här bolaget har helt plötsligt blivit en, ett, den största hypen kring i Egypten. Och nu i februari 2023 så placerades 20% av aktier på en värdering på en miljard dollar. Och det är en miljard dollar för hela bolag som den värderades till och då har ett 15 tal riskkapitalbolag nu med på resan. Och GB Auto äger 49,5% som är då värt ja, nästan 500 miljoner dollar. Men hela börsvärdet på GB Auto är 200 miljoner dollar. Vänta, vänta, vänta. Så den andelen de äger, bara den delen de äger av det här dotterbolaget som är mot ja. Ja, nät, eh, lån och sånt där... Ja, det, det är värt 2,5 gånger börsvärdet ungefär. Och bolaget, det, det är lönsamt. Det är inget förlustbolag heller, som det är P3 på dem. Men aktien har gått jättebra alltså det senaste året. Men men det är, liksom, det är oroligt i Egypten, det är krisrubriker, valutan har devalverats och så där, Vilket gör liksom att ja, det är ingen som bryr sig just nu. Va? Men det kommer nog förändra sig sen när det blir lite lugnare igen. Och om vi går till Vietnam då, för av de här länderna så finns det ju så sticker Vietnam ut i form av att det är det kommunistiska landet mm. av dessa. Jag antar att ni inte investerar i Nordkorea eller Laos eller något Nej. som jag missat. Så då är det ju Vietnam där. Hur skiljer de sig? Alltså jag har ju hört så här många så här märkliga grejer om att man får inte göra förlust mer än två år i rad i Vietnam, annars kastas man mm. ut. Stämmer det? Oh. Nej, det stämmer inte för, inte för större bolag. Eh, eh, det gör det inte. Det finns många bolag som har gjort det. Eh, men eh, alltså Vietnam är ju lite lustigt för att det är, eh, det är precis som du säger, att du, det finns ju likheter med Kina i så som liksom strukturerna är satta. Du har liksom staten som driver på och i princip bestämmer, det vill säga det går snabbare att bygga en väg för att de helt enkelt bara flyttar på på de som är där istället för att processa. Och samtidigt som att du har ju en, alltså den genomsnittliga Vietnam, vietnamesen, nu har inte den undersökningen framför mig, men en av de lyckligare i Asien. Så att jag vet inte om det är, det är ju liksom en, ett positivt land. Väldigt hög läskunnighet, god hälsovård och relativt hög utbildningsnivå. Som, och som då trots det här liksom styrelseskicket eh, av någon anledning är ganska nöjda med livet. Då. Eh, och Jag tror att om man eh, åker dit och besöker dem som du har gjort eh, så tror du också att det är liksom ett. Eh, ja, det, det är inte. Det är inte som att åka till Kina. Va? Kineserna är mycket mer stängda och liksom lite, lite försiktiga och så där. Va? Eh, så att det är en. Och jag kan säga personen, vi har ju anställda i Vietnam och eh, så av någon anledning är det det landet som, alltså rent vad ska man säga, så som vi svenskar tänker... Det är det landet där det är lättast liksom att förstå varandra. Alltså vad menar Vad behöver jag om jag ber om någonting? Va? Jo. Så, att, så det är något speciellt med Vietnam. Jag har ju fått höra, om, i och med att jag har min story om Vietnam och jag har varit där, och så vidare, så har jag har fått höra att ni har en legendarisk medarbetare där i Vietnam som heter Duck. Ja, vi hade. Han, han, är, han, är all... han är inte kvar sedan ett par Nej, år okej. tillbaka. Eh, nu har vi en eh, tjej som jobbar där som heter Xiao. Eh, Och som har varit med oss nu i fem år, då, så att hon, har, hon har varit med ganska länge. Och då är det så det att ni har ett kontor på plats i Vietnam? Ja, alltså vi, vi gör faktiskt så nu mer i Vietnam att Chau har ett kontor men hon är anställd som konsult i, istället. Där. Och det gjorde vi för att slippa de här... Eh, från början, ett tag var vi ju tre personer och vi hade tanke att vi skulle expandera Vietnam från, vi skulle vara kanske tio personer. Sen konstaterar vi att vi behöver liksom inte hela infrastrukturen runt omkring det. Så att nu har vi, inget, vi har inget eget kontor på plats i Vietnam utan Mechau är där och har egen kontorsplats och, och arbetar precis som vanligt för oss. Och när du har varit i Indonesien, för det, där finns det ju en hel del. Indonesien är ju så stort som land mm. att det skulle fullt gott och möjligt vara rimligt att ha en fond enbart på Indonesien. Mm, absolut. Hur, hur det investeringsuniverset är investeringsuniverset alltså där? Det är en ganska stor börs, ett antal hundra bolag. Det är ju liksom en, det är en tillväxtmarknad, var ett par procent av EM-index för 10-15 år sedan. Idag är det en väldigt liten del. Vi har ju hittat där, ett, vi har investerat i ett bolag, eller två bolag har vi egentligen. Vi har ju ett bolag inom hälsovård som framförallt då håller på med mödra hälsovård och eh, nyfödda, nyfödda barn. Eh, och sen har vi då ett eh, lite speciellt case som är ett mediebolag. Och man kan ju säga så här att du har då det här Media som de heter, det är ett börsvärde på 6 miljarder kronor. Eh, och eh, du har, man kan säga, två delar. Då ett en verksamhet som ett antal här så kallade free-to-air-kanaler, typ TV4 alltså reklamfinansierade tv-kanaler, där har de cirka 40 marknadsandel. Det är en ganska liksom, lönsam, men rätt tråkig verksamhet. Bolag värderas till ungefär fyra gånger årsvinsten baserat i princip på de här vinsterna. Men sen har man då den delen som vi tycker är lite mer spännande och det är deras digitala verksamhet där de då ganska så tidigt förstod att alltså tv... Jag menar även i Sverige TV är tv fortfarande en lönsam business. Eh, TV4 tjänade en miljard kronor förra året. Liksom. Det tror man liksom inte. Eh, och, men eh, det, det är liksom en lönsam men rätt tråkig business. Men sen om de fattat att, eh, att... I och med att de hade sin tv-verksamhet så hade de också eh, produktionsbolag som har byggt upp liksom ett antal hundratusen timmar med såpopera, indonesiska såpoperor. De har Indonesian Idol, eh, du har Masterchef och alla de här programmen. Och där har de då gjort så att de här nya personerna som kommer in i de här programmen, alla som går in i Idol, får skriva på ett kontrakt med bolaget där de då får då en andel av den här personens sociala medieintäkter eh, på ett kontrakt som sträcker sig över ett antal år. Vilket då gör liksom att de har... Eh, eh, alltså den här verksamheten har växt så att de har 180 miljoner Youtube-följare. Eh, och eh, största liksom, eh, portalen i Indonesien, Okizone. Större än, större än Youtube och större än Google. Eh, och den här verksamheten växer ju betydligt snabbare eh, och har nu lagts i ett separat bolag. Eh, och det här bolagets börsvärde är då närmare fem gånger mer än Medianus Santara som äger 84 procent av bolaget. Så då, Det är lite ett GB case men, eller egentligen kan man säga så. Att det är liksom ett... Men det innebär ju att det, om man skulle säga att man skulle göra om det för något som vi svenskar är vana vid, ett så här ja. investmentbolag. Mm så är det som att du hittar lag i de här länderna där det är 85 substansrabatt. Typ. Ja, ja, men precis så är det. Så, att de, så du får liksom det bolaget på P4 och det är i princip liksom tv-verksamheten som är lite tråkig men liksom tickar intäkt och borde kunna ge lite utdelning på sikt. Och sen har du då en potentiell uppsida. Om man nu tror liksom att digitalisering av media kommer fortsätta. Med hela... Liksom, jag gillar ju content. För det är liksom... ju Content is king, kan man säga. Ja, Det är... Men alla de här... Indonesier, de vill se sina indonesiska på. De vill liksom lyssna på indonesiska. Alltså det är svårt att köra helt globalt content. Ja. Jag var också, I och med att jag var där så trodde jag ju att de lokala språken var verkligen supertunga. Och att det var svårt att få ett gemensamt språk. Också. Men Basa Indonesia som de brukar som pratar, mm. det var mer utbrett och hade en mer reell status än vad jag hade förväntat mig. Mm. Uh. Och du har ju, alltså det är ett gigantiskt land. Då. Det är nu det är 18 000 öar, liksom, varav 6 000 som är bebodda. Så att jag tror att det kommer, det är fortfarande ganska dyrt med internet, men det är självklart liksom att det kommer komma. Under tiden så har du ju då den här tv-verksamheten, vilket de då alltså, använder på ett ganska smart sätt. Till exempel nu då har de då lanserat ett nytt eh, spel. Ett eh, multiplayer-spel. Här, här, ett eh, shoot-them-out-spel. Och, eh, och vad gör de då? Jo, då kör de kör en tävling på sina, en av de ledande tv-kanalerna. De bjuder in liksom, alla landets ungdomar. Och vad gör de? här ungdomarna? Jo, de går och köper spelet. Så att det är liksom ett, du kan, Är du lite smart så kan du använda den här vad ska man säga, övergången mellan gammal traditionell media till att bygga någonting nytt. Då. Så att... är ett rätt kul cool case. Men... Ja, vi får se liksom när det, när det lönar sig. Men då är du en väl person som åker till många länder och här kommer slutfrågan. Vilken destination skulle du rekommendera mest? Sätt till om man har en tight budget? Eh, nu är det ju helt såklart i Sri Lanka. Eh, helt överlägset för, och inte bara liksom. Dels så är det billigast eh, för valutan har ju devalverats med nästan 50 procent eh, och det var inte dyrt innan heller. Eh, och eh, eh, och då har eh, jag menar, du kan få ett alltså bra fyrstjärnigt hotell för kanske 50 dollar natten 45 5 stjärnigt eh, Och sen har du liksom. Eh, dels har du alla stränderna. Eh, gillar man surfing, eh, vilket jag gillar, eh, så har du liksom sydvästkusten som är helt fantastisk för det. Eh, där har du också surf camps och så vidare. Eh, men bara liksom ett par hundra meter därifrån eller en kilometer därifrån så har du otroliga kolonialvillor som du kan hyra precis in till stranden och som kanske kostar ungefär som en natt på Scandic eh, här. Va? Eh, och, och när du är trött på ständerna så kan du åka då in och köra nationalparken i Jalla. Eller du kan se leoparder, elefanter, eh, krokodiler. Eh, och när man tröttnat ytterligare på det tycker du att det blir för varmt då kör du inåt landet och kör du uppför bergen, upp i teodlingarna. Där jag ska säga, klimatet är som liksom en konstant perfekt eh, svensk sommar. Eh, helt plötsligt så är det, liksom, det är så här. Ja, 23-24 grader på dagen. Eh, sen på kvällen så sjunker det ner till 14-15. Eh, otroligt vacker natur. Ja. Eh, så att, eh, och sen ska jag säga, det är bara en bonus att du helt plötsligt att det är liksom halva priset mot Thailand. Och om man eh, som tittare har besök i eh, Sri Lanka och kikar runt där så kan man ju testa och göra due diligence på ert case Cargill. Ja, –En Matbutiksfenomenet. Eh, ja, de finns över hela Sri Lanka. Ja, I mean, kanon. Är det lite som 7-Eleven i typ, Thailand och andra ställen? Nej, inte... det här är större. Eh, större. Så Jag skulle säga att det här är ju mer liksom som, som ICAs supermarket-koncept. Det vill säga medelstora butiker. All right. ja, och det var det vi hann med i denna sparpodden. Stort tack till dig, Mattias, för de här otroligt roliga insikterna och ja. restipsen. Tack så mycket. <laughs> Vi ses och vi är tillbaka nästa vecka. På återseende. Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och Dessutom, vill du se mer, så har vi fler videor här borta. Klicka!